Botniabanan, 19 mil järnväg och helt nya möjligheter. I ett allt mer gränslöst Europa blir möjligheten att resa fritt, snabbt och miljövänligt allt viktigare. Järnvägen får en nyckelroll i ett hållbart transportsystem för både människor och gods. Den över 100 år gamla stambanan genom norra Sverige är idag i taket kapacitetsmässigt. Branta backar och snäva kurvor gör att vikten på godset blir begränsat, hastigheten likaså. Vår stambana byggdes en bit in i landet på grund av rädsla för anfall från havet och för terrängen vid Höga kusten. Följden blev att järnvägen idag inte finns där de flesta bor och arbetar. Botniabanan, den nya kustjärnvägen, ansluter till vårt nuvarande järnvägsnät. Då den står klar bildar den en länk mellan norra och södra Sverige och vidare ut till det europeiska järnvägsnätet. Med nya resecentrum i Örnsköldsvik, Husum, Nordmaling, Hörnefors och Umeå kommer resandet längs Norrlandskusten att öka. Snabbtågstrafiken på Botniabanan möjliggör smidiga tjänsteresor och dagspendling till arbete och studier. Banan får därmed en nyckelroll i regionens utveckling. Vår resa med Botniabanan går från söder mot Örnsköldsvik i världsarvet Höga kusten. Här får vi följa en 12 km lång sträcka med två centralt placerade stationer och en ny godsterminal. Vi börjar 6 km söder om staden, i Skellevad, där kyrkan som utsätts till Sveriges vackraste är ett viktigt kännetecken. I närliggande Gålnäs industriområde tillverkas allt från bakverk till fritidsutrustning och medicinsk teknik. Här kommer den nya järnvägen att passera. I Gålnäs har en kilometerlång mötesstation med tre spår anlagts som på sikt kan utvecklas till en lättgodsterminal. Järnvägen löper här i en skärning, vilket ger en naturlig bullerdämpning. 22 mötesstationer byggs med cirka 10 km mellanrum längs hela banan för att underlätta möten. Överallt där väg och järnväg korsar varandra byggs broar. Med dessa planskilda korsningar blir säkerheten god och framkomligheten hög för bilar, cyklister och fotgängare. Järnvägstrafik är det säkraste av alla transportsystem. Botniabanan blir pionjär i Sverige med att installera trafikstyrningssystemet ERTMS. Lokföraren får uppgifter via radiosignaler istället för optiskt. Tekniken kräver bland annat även ny utrustning på tågen. Samtliga högtrafikerade banor i Europa ska ha ERTMS i framtiden för att underlätta gränsöverskridande trafik, öka kapaciteten och minska drift- och underhållskostnaderna. Där banan går på bank eller öppen mark, som på Svedjeåkern, kommer landskapsbilden att förändras. För att järnvägsbanken inte ska bli så dominerande i landskapet utformas banan med flacka slänter och träd och buskar har planterats längs sidorna. Allt detta för att skapa en mer naturlig övergång till omgivningarna. Vi närmar oss nu Väckefjärden och järnvägen löper på en 100 meter lång bro över Brogatan, eller Svedjeholmsrakan som den kallas. Träningsväg för hästar går nu under bron och längs järnvägen till Gålnäs. Längs hela sträckan vid Svedjeholmen och fram till Varvsberget har bullerskydd satts upp på båda sidor om spåret.
Eftersom järnvägen är väl synlig i landskapet har stor vikt lagts vid skyddens utformning. En av de mest storslagna vyerna längs denna sträckning får vi från den 500 meter långa bron över Väckefjärden. Bron är ett nytt blickfång i norr för de som bor i Svedjeholmen och Hörnett. Den har ett smäckert och enkelt utseende för att smälta in i det vackra landskapet. Vid brofästena har utrymme lämnats för gångvägar längs stränderna. Från bron syns Väckefjärdens golfbana, som för övrigt hockeyprofilerna Peter och Kent Forsberg tagit initiativ till. Här ligger också Solängets travbana och träningsanläggningen för vattenskidklubben Käglorna. På Väckefjärdens norra sida går Botniabanan in i en drygt 2 kilometer lång tunnel genom Varvsberget. Tunneln ligger cirka 25 meter under bostadsområdet Varvet. Här har en vibrationsdämpande matta lagts under spåret, som förhindrar att berörda fastigheter störs av vibrationer och stomljud. Tunnlarna i Örnsköldsvik har en hög säkerhetsnivå och förses bland annat med skyltade och välbelysta utrymningsvägar. Bebyggelsen längs Alstigen har fått ge plats för den nya centralstationen och husen i området har blivit inlösta. Från Örnsköldsviks centralstation leder ett anslutningsspår till Alfredshems industriområde. Här finns bland annat utveckling och tillverkning av etanol som uppmärksammats världen över, andra ledande företag inom kemisk industri och en stor massafabrik, Domsjöfabriker. Fullt intrimmat bedömer Banverket att drygt 20 godståg kommer att passera staden varje dag. Av dessa beräknas farligt gods endast utgöra en liten del, då stambanan även fortsättningsvis kan ta hand om merparten av dessa transporter. Godstrafiken är planerad att starta hösten 2008, några år innan hela banan sätts i drift. Dagens kilometerlånga bangårdsområde kommer att få nya användningsområden och en mer funktionell godsterminal har byggts utanför centrum, i Arnäsvall. Örnsköldsviks centralstation placeras på Varvsbergets sluttning med gångavstånd till universitetsområdet och stadskärnan. Här skapas ett komplett modernt resecentrum som även rymmer bussterminalen för den regionala busstrafiken. Bilister kör via E4-rondellen enkelt in till långtidsparkeringen som ligger i direkt anslutning till resecentrum. Stadsbussar och taxi angör vid det nya järnvägstorget. Hela området blir väl upplyst nattetid. De uppemot 1500 personer som varje vardag beräknas stiga av eller på vid någon av Örnsköldsviks två stationer kommer med Botniabanan att ta sig fram betydligt snabbare än idag. Restiden mellan Örnsköldsvik och Umeå halveras. Fullt utbyggt kommer express, flerstopps samt nattåg att regelbundet lämna stationen, tätast i samband med arbetsdagarnas början och slut. Resecentrums exakta utformning är inte fastlagd och vi visar här ett exempel på möjlig utformning. Väntutrymmen och service samordnas för buss- och tågresenärer. Och ambitionen är att skapa utrymme för allt från kiosk och restaurang till kontors- och utställningslokaler samt hotell. Hela området anpassas för funktionshindrade. Från resecentrum får vi en trevlig promenad längs Järnvägsgatan upp mot Stadsbiblioteket och Stora torget.
Några stenkast härifrån ligger även Paradisbadet, som med Botniabanan blir tillgängligt för ännu fler. Hoppbacken kommer även fortsättningsvis att vara ett viktigt landmärke i Örnsköldsvik. 90-metersbacken har placerats längre in i berget så att järnvägen kan passera på en bro framför backen. De fyra mindre hoppbackarna har byggts längre upp på Varvsbergets topp och en linbana gör det möjligt att ta sig upp till toppen på samma berg. Stadskärnan kommer med resecentrum att utvecklas mot Varvsberget och få nytt innehåll och ny struktur. Denna del av staden, som kallas Inre hamnen, är ett område i förvandling. Det var i Inre hamnen som Örnsköldsvik inledde sin utveckling mot en dynamisk industristad med export till världens alla hörn. Om detta vittnar de hamnmagasin som fortfarande står kvar. Under de senaste 20 åren har mycket hänt i området och idag har fokus övergått från varor till människor. Här finns såväl universitet som moderna kontorsarbetsplatser och från gästhamnen går charterbåtar till öarna i Höga kusten. Området utvecklas allt mer till en del av stadscentrum som tillgodoser både nytta och nöje för stadens invånare och besökare i alla åldrar. Vår resa fortsätter norrut genom Örnsköldsvik. Mellanselspåret är anslutet till Botniabanan och blir därmed en länk till stambanan. Detta är viktigt för att få ökad flexibilitet och kapacitet i järnvägssystemet. Området vid södra infarten till stan har efter Botniabanans byggande omvandlats till ett sammanhängande parkområde och blivit en välkomnande entré för vägresenärer kommande från söder. Den nya järnvägsbron över E4 spänner över hela Åsdalen och har fått en smakfull formgivning med belysning nattetid. Hela sträckan genom Örnsköldsvik planeras så att en estetiskt tilltalande enhet skapas. Botniabanan kommer till stor del att gå i den befintliga järnvägstunneln genom Åsberget. Tunnelmynningen i Åsdalen ligger öster om den gamla ingången och innebar rivning av några bostäder. Den nya tunneln går efter 250 meter in i Åsbergets befintliga järnvägstunnel som gjorts större för att hålla Botniabanens standard. Ett fåtal fastigheter är belägna på berget ovanför den nya kilometerlånga tunneln. Örnsköldsvik norra blir stadens andra station. Den ligger strategiskt placerad vid Örnsköldsviks sjukhus som är arbetsplats för cirka 1300 personer. Botniabanan underlättar såväl arbetspendling som kompetensförsörjning och blir en viktig länk i samarbetet med Universitetssjukhuset i Umeå. Stationen, som främst är avsedd för regionala flerstoppståg, består av en 175 meter lång sidoplattform med klimatskydd för de väntande resenärerna. Från en busshållplats vid Björnavägen tar man sig enkelt till plattformen via trappor eller hiss. I de norra delarna av Örnsköldsvik går Botniabanan genom flera industriområden. De större industrierna, BAE Systems Hägglunds och MacGregor Cranes, får nya spåranslutningar. För miljön är järnvägen det bästa alternativet, men för många fåglar är den en dödsfälla. Sittovänliga stolpar och isolerade rör och ledningar, kablar i rännor samt fågelavvisare är åtgärder för att skydda fåglarna. Banan korsar återigen E4-an. Botniabanan har anlagts mellan Måån som flyter underst genom en kulvert och E4-an som byggts på bro ovanför järnvägen. Flera säkerhetshöjande åtgärder har samtidigt gjorts i närheten för vägtrafikanter, såsom mittvajerräcke
och rondell samt en planskildhet som ersatt en olycksdrabbad korsning. Varje år fraktas drygt 6 miljoner ton gods till och från Örnsköldsvik och Husum. En del av det som idag fraktas med andra trafikslag kommer med Botniabanan att flyttas över till järnväg, som är ett miljövänligt och säkert transportsätt för längre frakter. Flera aktörer arbetar för att utveckla godstrafiken. Den nya godsterminalen i Arnäsvall ligger nära godskunder och trafikstråk och kommer att kunna expandera allt eftersom behoven uppstår. Här kommer godstågen snabbt och enkelt att kunna växla sina vagnar. Botniabanan genom Örnsköldsvik utformas som en helhetslösning där många olika transportbehov tillgodoses. Banan kommer på ett effektivt sätt att förse näringslivet och de boende i regionen med snabba, säkra och miljöanpassade transporter. Vår resa längs Norrlandskustens nya pulsåder fortsätter norrut. Snabbt, säkert och bekvämt.